mycket unik plats. Fantastiskt. Och igår var vi ju då på Odensberg där vi filmade igår. Och nu sitter vi här. Fantastiskt. Det är rent av njutbart. Liksom menar här som annars på vintern är en skidanläggning, men nu är en fantastisk sommaranläggning. Kan man ju säga. Ganska fint här uppe det. Så det är som sagt en vidunderlig utsikt och avkomma, som sagt, det var en bit att gå, men det är det värt. Man får ju liksom sin belöning av alla de som har vandrat här och kommit och tänkt åh, och se denna fantastiska utsikt. Ja, snart ska jag börja väl knalla tillbaka. Kanske göra lite klipp. Jag filmar kanske också när jag går. Men det kommer vi till då. Men tills vi syns där, så ha det gott. Var rädd om varann. Yes.